Jag tänkte att vi skulle prata om tre typer av händelser. Intracerebrala hematom, subarktidalblödningar och infarkter med svullnad. Där huvudfokus kommer att ligga på subarktidalblödningar som är en sån klassisk patientgrupp för neurointensivvård. Men där jag skulle säga att de andra två patientkategorierna är nog växande patientgrupper som också kan vara betjänta av neurointensivvård, även om de hittills inte har varit så stora grupper hos oss. Vi kan börja med en patientfall. En 67-årig kvinna med hypertoni och diabetes som inskjutna med plötslig kraftig huvudvärk i hemmet och kommer in då RLS-2 eller GCS-13 med en abdusens på höger sida på hemvårdssjukhuset. Hon har stabila vitalparametrar. Eh, och hur ska vi utreda henne? Ja, Det vi ser här är ju det vi ibland kallar för crab of death. Den här lilla tråkiga spindeln eller krabban i de runt cirkulus med blod i subarknedalrummet så det är ju med stor sannolikhet en subarknedalblödning som vi ser på den här CT-undersökningen. Det fångar man på 99% av alla CT-undersökningar och är det så att man har en stark misstanke om subarknedalblödning men att CT-undersökningen är blank då måste man gå vidare med lumbalpunktion. Den ska man helst vänta med åtminstone 6 timmar för att blodet ska kunna fördela sig lumbalt så att man kan fånga den på sin lumbalpunktion. Det är mer och mer ovanligt med de här LPS och barackerna som vi brukar kalla dem för. Eh, här i sydöstra sjukvårdsregionen och i fler och fler eh, områden i landet så ger vi nu cyklokapronschema för antifibrinolys och som revblödningsprofylax till de här patienterna. Det är ett gram var sjätte timme i max 72 timmar eh, för att hindra att den här temporära blodklotten som har bildats i aneurysmet ska lösas upp och att man får en reblödning. Det var en studie i, som publicerades i början av 2000-talet som faktiskt koordinerades delvis här från Linköping med vår klinikchef som en av huvudförfattarna som började återuppta det här cyklokapronet på subarknodalblödningar. Det användes i långtidsbruk i 60-70-talet när man inte opererade subarackerna i tidigt skede utan de fick ligga i ett mörkt rum med laxantia och eh, cyklokapron under tio dagars tid och då var det förstås förenat med en massa komplikationer. Men det har börjat vinna ny mark som tidig revblödningsprofylax. De här patienterna har ju i princip alltid en fri biljett till neurokirurgisk klinik. Det brukar aldrig vara någonting man behöver förhandla om. Och behandlingen handlar ju om att göra en tidig åtgärd för reblödningsskydd, reblödningsprophylax. Och Det ska helst göras inom 24, max 48 timmar. Det är det som behandlingen siktar mot. För att de har en temporär klott i sitt aneurysm men man kan inte lita på den klotten, den kan lösas upp när som helst. Graderingen av alltså subverklinalabrödningar brukar göras i något som heter hunt häst och Jag tänkte bara visa den för att visa hur pass komplex den här patientkategorin är. Det kan skiljas från en helt vaken patient med ingen neurologi eller inga neurologiska bortfall alls och helt opåverkad till en djupt medvetslös patient med inklämningsbild och ett neurogent lungedem och takotubokardemiopati och och väldigt dålig cardiac output. Så att det är en väldigt stor variationsbredd i den här patientkategorin. Det tidiga omhändertagandet brukar baseras på att man ska försöka ha en lugn och smärtfri patient som inte må rilla under intransporten till 20. Vi försöker sikta på det här blodtrycksmålet med ett systoliskt blodtryck under 160 för att minska det eh, luminala trycket på den här aneurysen med säcken som redan har spruckit. De brukar ofta få syrgas på mask om de inte är normoxiska redan. Och Sen är det en tidig del angiografi för att kartlägga var aneurysmet sitter. För att det har varit en aneurysmblödning det kan vi nästan vara säkra på när vi ser den här bilden av en subarktodalblödning. Men själva åtgärden får inte fördröjas. Va? Så att en tidig åtgärd inom 24 timmar det brukar ofta bli frågan om att man gör det antingen samma dag eller nästa dag då, om patienten kommer på natten. I väldigt sällsynta fall så är det ju så att de här patienterna opereras alltjämt med klipping utan föregående angiografi. Om man till exempel har ett stort parenkymhematom på ena sidan i temporalloben i anslutning till fissuren till exempel då kan man misstänka att det finns ett medianeurysm där. Och är det så stort att de håller på att klämma in av det här hematomet då går de ibland till operation men det blir allt mera sällsynt måste jag säga. Radiologin är ju då först våran CT-undersökning och sen gör vi de här CT-angiografin som i princip helt har ersatt konventionell angiografi som tidig undersökning. Det här kan göras på fler och fler sjukhus nu måste jag säga. Förut var det bara på kanske universitetssjukhusen men nu kan flera utav länssjukhusen också göra fina CT-angiografier. Man brukar få sådana här raffiga rekonstruktionsbilder där man ser kärlen friproducerade. Här till exempel har vi ett vertibrobacillariesaneurysm och här har vi ett främre kommunikantaneurysm som är en väldigt vanlig lokalisation för ungefär 70 procent av aneurysmen. Lite olika olika studier. Så att då ser vi var aneurysmen sitter. Och sen är det bara den svåra frågan att bestämma för om det ska koilas eller om det ska klippas Och där är det viss variation mellan klinikerna. Koilingen har ju gjort stora framsteg de senaste 20 åren. Och... och tagit över väldigt mycket av åtgärderna kan man säga på de här patienterna. Det varierar. Vissa kliniker kojlar 50 av sina patienter, vissa kojlar 90 av sina patienter för att det beror lite grann på vilken lokal vana man har och kompetens. Det kommer alltid att vara så att en del patienter kommer inte lämpa sig för kojling så att vi behöver bibehålla en kompetens för klipping inom neurokirurgin men det blir svårare och svårare att göra det i och med att fler och fler kojlas. Eh, en av de största studierna som finns på det här kom för ett antal år sedan, 13 år sedan tror jag det var, ISAT-studien som visar att man har eh, förbättrade resultat efter coiling men då var det så att en, hel del, eller en viss andel av de som var koilade fick en revaskularisering av sitt aneurysm efter några år och behövde reangiograferas. Det är väldigt svårt att göra några slutsatser av det där nu därför att materialutvecklingen inom coilingen är så snabb så att det går inte att jämföra det sätt som vi behandlar de här patienterna på idag jämfört med för tio år sedan. Så att det är lite svårt att säga om de resultaten håller sig ännu så länge. Är det frågan om en klipping blir det ju en sån kärlklämma som vi känner igen då på bilden här till höger. Men Coiling är alltså det vanligaste, man fyller aneurysmen med små spiraler oftast till dess det är helt packat och redan efter ett eller ett par minuter så har det där trombotiserat och aneurysmen har stängts av med hjälp av trombmassor från den övriga cirkulationen och blödningskällan är det svåra är ju att få dit dem då på ett säkert sätt utan att sker att det blir något litet coil som hänger ut och trombotiserar det försörjande kärlet för då får man en stor infarkt. Så att det är ett delikat arbete. Ja, dagen efter så en lyckad då så är patienten fortfarande lite lätt medvetande där, LS2 och GCS13. Men allt mer slöda och plötsligt få lite ofri luftväg och lite snarkande andning. Blodtrycket blir lite högre och patienten blir lite mer svårväckt. Kanske snarare ls 3 eller GCS-10. Då är frågan om det har tillstått någonting här nu? Ja, vad kan man tänka sig? Det här är redan ett dygn efter subarknedalblödningen. Vi får den här bilden när vi gör vår CT-undersökning och det visar ju en tydlig hydrocefalus med vidgade framhorn och en rund tredje ventrikel och tydliga temporalhorn. Hydrocefalus är vanligt, både tidigt och sent efter subarknedalblödning. Det kan komma redan innan patienten anlänt till neurokirurgisk klinik. Det kan komma tre eller sex månader efter subarknedalblödningen när de har kommit till hemorten och de inte riktigt rehabiliteras så som de skulle. Och så får man göra en CT och så får de komma tillbaka för en sjunt. Så att man kan aldrig vara riktigt säker på att hydrocefalusrisken är över. Det är vanligt. Um, och vad gör vi då? Ja, det blir ett ventrikeldrän förstås. Det brukar vara den primära behandlingen för det här. Schunt brukar bli lite senare. Det brukar man sällan göra akut. Utan Det blir kanske ett ventrikeldrän för att kondendera lichor för att mäta ICP. Och Då blir patienten ofta betydligt piggare redan efter någon timme. Återvaken, inte orienterad i tid, men är övrigt klar. Abdusensparesen finns kvar. Den beror oftast på ett lokalt tryck av blodmassorna på kanalnerverna i skallbasen. Men det brukar också ge med sig efter tid. Initialt har vi ganska stabila vitalparametrar första dagarna, inga större problem. Men sen dag fem då så börjar patienten bli lite motoriskt orolig och lite plockig och blodtrycket blir lite högre än tidigare och hon börjar sluddra på talet. Och då kan man fundera vad som har hänt. Vi gör ett litet utsteg från det här första dygnet nu och tar lite grann en kik på vad som kan hända under det senare vårdförloppet på neurointensivvårdsavdelningen för att det är viktigt att veta om det. Och vi gör ju förstås en dt till huvud i första läget och den visar ingen nytillkommen i kemi. Och det är bra, så då har vi möjlighet att göra någonting här. Det är ingen manifest skada ännu så länge. Då tittar vi på våra andra multimodala monitorer som vi ofta har på de här patienterna. Många utav oss dopplar de här patienterna transkraniellt varje dag för att få monitorering och då gör man det här i det temporala benfönstret och mäter blodflödeshastigheten i sterila mediakärlet 5-6 cm in i hjärnan. Och då ser vi hastigheter på 150 cm per sekund på vänster sida. Mm -hmm. Är det bra eller inte? Ja det är kanske lite högre än vad man ska ha, 120 brukar vara en sån där gräns. Vi har vår ICP-monitorering men icp ligger stabilt under 20 mm kvicksilver. via har vårt Så Det är kanske inte någonting som sticker ut åt det patologiska hållet precis. Vi har en, kanske en pbto 2 mätare pbto 2 står för partialtrycket i hjärnan, då, brain tissue, av syrgas. Den är en ganska vanlig monitor som sitter oftast frontalt inlagd också i det här fallet då på vänster sida. Och den visar en sänkt oxygenering, mindre än 20 mm kvicksilver. Den här bilden är inte riktigt representativ. Jag ville bara visa monitorn och den här bulten som man ofta sätter det med. Är det under 20 eller kanske till och med under 15 mm kvicksilver då är det nog ett sänkt partialtryck av syre i järnvävnaden. Och vi kan göra en bra blodflödesmätning här i Linköping och i Uppsala använder man ofta xenon via våra mobila datortomograf för att få en blodflödeskarta. Man kan också göra en ct Och Här ser vi också att det verkar vara ett sänkt cerebralt blodflöde över vänster hemisfär jämfört med höger hemisfär. Det här är en blodflödeskarta där färgen visar blodflödet så att låga blodflöden visar sig som blå. Då. Ju mörkare blå desto lägre blodflöden. Och här är blodflöden ner emot ischemitröskeln på 20 ml per 100 gram hjärnvävnad per minut. Så någonting är i görningen här i vänster hjärnhalva verkar det som. Med. Vi har flera indikatorer på det. Vi kanske dessutom har mikrodialyskateter inlagda och då kan vi se att den här laktatpylovatkvoten som är ett mått på den interstitiella metabola miljön i hjärnan kan visa förhöjda värden också faktiskt på vänster sida jämfört med på höger sida. Det här brukar vara ett mått på anerob metabolism. Ja, vad kan ha hänt? Troligast är väl att det här är ett uttryck för någonting i den här branschen. Va? Angiografisk vasospasm kanske, eller åtminstone sens eller, bra, eller kemi som är det egentligen korrekta uttrycket för de här iskemiska händelserna som är så vanliga efter subarktendalblödningar. Eh, I det här fallet blir det oftast frågan om att göra en angiografi för att se om vi har just en, en tydlig angiografisk vasospasm. Den här bilden visar ju det med flera små sammandragningar här på perikalosa kärlen och långt ut i kärlträdet. Det leder ju till behandling för vasospasm och, och nimotop är ju grundbulten i vår behandling. Det är den enda tydligt visade behandlingen med effekt på outcamp på subarktodalblödningar. Även om data är väldigt gamla så har det tyvärr inte kommit några nya läkemedel riktigt. De moderna behandlingsreklinerna siktar annars på euvolemi och inducerad hypertension. Så att vi försöker skruva upp blodtrycket och därigenom det cerebrala perversionstrycket för att tvinga upp blodkärlen lite grann och förbättra blodflödet. Man måste hålla koll på sin systemiska hemodynamik så att vi inte har ett dåligt Cardiac Output som ligger bakom eller bidrar till det här skeendet i alla fall. Och sen kommer endovaskulära spasmbehandlingsmetoder stort nu med intraarteriell nymodipinbehandling eller ballongangioplastik om man har en väldigt proximal stenos som förklarar vasospasmen. Och, och det skickar vi ibland patienter på dagligen faktiskt under den här fasen när de har svår vasospasm under kanske 4 till 10 dagar efter sin blödning. Det finns också med i, jag har bara referenserna med som, som eh, eh, påminnelsen här och man kan, kan titta på det om man vill senare. Det är vanligt med efter, i kemi ischemi efter blödning. Det drabbar lite olika i olika material men 30-40 procent efter blödning. Det är inte lika lätt att säga vad som orsakar det. Det här med en tydlig angiografisk vasospasm som vi såg på bilden, det är bara en delförklaring till det här. Det finns många patienter som drabbas av ischemi men aldrig har någon sån riktig vasospasm på angiografibilderna. Omvänt kan det finnas de som har en tydlig angiografisk vasospasm men inte utvecklar någon ischemi eller några infarkter. Så att, eh, vi har länge trott att det var huvudorsaken och det är absolut en delorsak men det finns många andra intressanta förklaringsmekanismer också med mikrotromboser och vad som kallas för cortical spreading depolarizations som är en tsunamivåg av urladdning över hjärnan och i kölvattnet till den tsunamivågen så får man en ischemi. Det kan också vara störda autoregulation, kanske mikrocirkulationsstörningar som vid sepsis eller dysfunktion som också är ett relativt nytt begrepp. Så jag tror att vi vet mindre ärligt talat om det här med sencerebral ischemi nu än vad vi gjorde för tio år sedan när vi trodde att allting var av oss och spasm. Vi vet att det är mera komplext. Inducerad hypertension är en förstahandsbehandling. Det har ersatt kan man säga det som tidigare kallades för trippel H-behandling som byggde på hemodilusion, hypervolemi och hypertension. När man har gått igenom kunskapsunderlaget för det där så har man sett att både hemodilusion och hypervolemi har kanske inte bidragit till någon större överlevnadsvinst för de här patienterna utan det är hypertensionsbehandlingen som egentligen är den som har effekt så därför så är det det som kvarstår. Och nivotop eller Nymotopin det är egentligen den enda farmakologiska behandlingen med effekt på Outcome så det ger vi förstås både profylaktiskt och terapeutiskt. Alla patienter med blödning har tablett nivotop i tre veckor. Det kan tyckas konstigt för det är samma dos till alla och samma behandlingstid för alla. Det är inte så många läkemedel man gör på det sättet med. Och det säger också någonting om att det här är inte en direkt effekt på blodkärlens kärltonus som kanske är huvudeffekten utan det har tydliga effekter på en del andra av de patofysiologiska mekanismerna här med både spreading deparization och kanske mikrocirkulationsstörningar. Så att på något sätt fungerar nimodipin men vi vet tyvärr inte riktigt hur. Och allt oftare så är det endovaskulära metoder som man får tillgripa men det förutsätter förstås att man har en angiografisk vasospasm som orsak till det här syndromet.